pratade lite om det när vi sågs på scenen där borta, men jag tänker att det är intressant att börja i den änden med begreppet att göra skillnad och insikten där. Skulle du kunna berätta lite grann om hur ni kom fram till den biten? Ja, men vi pratade ju med, inför hela det här stora arbetet, så diskuterade vi ju både internt naturligtvis, vi gjorde intervjuer med jättemycket av våra poliser, och vi pratade ju med människor i vår målgrupp förstås, och det vi kom fram till var ju att liksom den stora drivkraften, framförallt ju hos de som redan är inne på polisen, både faktiskt poliser och civila, men också från de som vi såg var sugna på att komma in, det är ju liksom hela den här känslan av att få göra skillnad, göra samhällsnytta, kunna bidra. Och kanske det som är väldigt tydligt för polisen är att man kan göra det här och nu hela tiden, varje dag, liksom 24/7. Och den insikten kände vi var det som vi skulle kunna göra någonting av i kommunikationen, att det skulle bli den bärande delen helt enkelt. Otroligt spännande. Vi kommer att prata mer om mod i det hela längre fram. Men om vi pratar kring den här själva rekryteringskampanjen då, det finns en större uppgift. Mm. När ni landade i det, hur gick ni tillväga och hur tog det ut den? Det tog ganska lång tid ska jag säga innan vi landade rätt. Och vi testade många olika infallsvinklar. Men eftersom vi hade landat i det här med att göra skillnad, och samtidigt kunde vi se när vi sökte runt att det där är någonting som väldigt många använder, just det ordet att göra skillnad. Många som tycker att man gör skillnad, med all rätt såklart. Men vi ville hitta någonting som skulle bli vårt eget. Och då landade vi till slut i det här, en större uppgift. Det var liksom, det är en twist kan man säga på att göra skillnad. Och det landade väldigt, väldigt väl. Vi kände att vi kunde använda det liksom i många olika sammanhang. Vi har en större uppgift. Är du redo för en större uppgift? Det finns en större uppgift och så vidare. Och sen, en större uppgift står ju väldigt mycket för, det är många saker, men det är liksom hela samhällsuppdraget, det är en stor uppgift. Vi behöver samverka med andra aktörer, det är också en stor uppgift. Men det poliserna gör varje dag, egentligen i det lilla, det är den största uppgiften. Att varje dag finnas där och skapa trygghet och säkerhet i samhället, det är ju det som vi tycker då, och vi har också försökt att visa i vår kommunikation, det är det som är den allra största uppgiften. Men jag tror att alla som har jobbat med marknadsföring under en längre period vet ju hur svårt det är att få med sig folk internt. Mm. När man bygger en hel kampanj på att interna ska hjälpa, de interna inom kommunikation eller inom polisen ska hjälpa till att driva den framåt. Då måste man ju inte bara vara modig men också ha en ganska bra plan framför sig. Mm. Hur har det arbetet fungerat? Vi insåg ju ganska snabbt att ska det här lyckas så behöver vi använda alla våra egna medarbetare och framförallt våra poliser. Det är ju de som är polisen och som är bärare egentligen av hela budskapet. Och dels så, vi jobbade ganska mycket med att skapa det som man kallar för en ramberättelse. Att hitta kärnan i kommunikationen. Och den skulle då utgå från uppdraget, det är liksom det fina uppdrag som polisen har. Det var ju liksom för att också skapa känslan av den här lyfta fram den här stoltheten i yrket som det faktiskt innebär. Som alla vet så står ju polisen har ju väldigt stora utmaningar, samhället har stora utmaningar. Och hela den här varför-frågan, varför skulle vi, jag som medarbetare, vara liksom köpa in på det här och vara med i det här? Och då var ju liksom väldigt mycket av kommunikationen och handlade mycket om att få dem att förstå att om du kan hjälpa till och rekrytera din framtida kollega så att vi blir fler, så kommer det underlätta för dig i ditt arbete och det kommer skapa ett bättre liksom, samhälle. Så någonstans så var det liksom känslan av att det här är någonting som också kommer gynna mig som medarbetare att bidra i. Så att det använder vi i liksom vår interna kommunikation. Vi har jobbat otroligt mycket med vår interna förankring och vår interna kommunikation då. Ja, otroligt. Jag tror också, nu kommer vi till det här med mod. Du har redan beskrivit det här i flera olika former tycker jag. Men jag försökte bryta ner det i två bitar. Jag tycker att det
inte hälften hälften, men det är lika mycket mod som genialitet, kan jag tycka. Mod, det här med att ta för sig och jobba med stoltheten, vilket vi generellt i Sverige är ganska dåliga på överlag. Och genialiteten i att skapa det här engagemanget som också leder till en trovärdighet för den yttre världen som man faktiskt också pratar till. Hur hittar man den här fina linjen mellan den där kreativiteten och någon form av seriositet? Ja, en bra fråga. Million dollar question. Ja, men inom polisen så har vi ju, om man får kalla det någon slags assets eller något sånt där, som kanske inte så många andra har. För det första har vi våra poliser, det är också väldigt, det är väldigt visuellt, det är ett starkt yrke, det finns en väldigt stark yrkesstolthet. Vi har också väldigt många, vi har ett otroligt stort socialt medianätverk. Vi har 200 konton som drivs av både nationellt och av lokala polisstationer och så vidare. Vi når, när vi är framgångsrika, 3,5 miljoner människor. Vi behöver egentligen inte köpa någon marknadsföring. Och det vi försökte få till då, det var ju, förutom att vi ville att alla skulle köpa in naturligtvis på hela liksom varföret och på konceptet och hela uppgiften, det var ju att se till att tillgängliggöra allt kampanjmaterial, se till att alla medarbetare fick tillgång till det, men också uppmuntra till att gå ut både i de sociala mediekanalerna, men vi har ju också massor med människor som jobbar ute lokalt på fältet med den här frågan. Men utan att styra. Och det viktiga är ju att man kan ju använda sin egen, det är ju liksom att lyfta fram varför blev jag polis, visa upp stoltheten med yrket, och det kan man göra på en mängd olika sätt. Vi är inte inne och styr det överhuvudtaget, mer än att de flesta håller sig till det konceptet om man liksom har köpt in på det. Så att det är en otrolig kreativitet där ute. Vi har tillåtit folk att man kör egna chattar från polisbilar i Åmål och du vet, man är med i Vasaloppet och visar upp sig. Och, folk får göra egentligen inom ramen för någon slags ändå känsla för det som är rätt, vad de vill. Och det gör man också. Och för er som inte har sett den här kampanjen eller de delarna, så tycker jag verkligen att ni ska gå in och kika på det, för det är fantastiskt material. Väldigt, väldigt bra jobbat. Mm.